God dag, Christian. God dag, Jans. Kan du också mer prata så det vet det om förska dansen och tro en ahua för förska dansen om? Ja. Kvänne stäva tro en ahua. Ja, till nog så riktigt stäffast kvar Ahoen kommer fra. Tog att han är bara alltid ver. Jag vet inte hur. Jag vet inte hur sen det kommer till. Så sitter bara alltid ver. Ja. Då är det första som är minst till näka och för skotallagamentan till Schaltsen som Oma sang för mig. Det var lite den är ju inte så näck för Imes Schalter men ta färman. Och så en liten forsmak på det. Och så hevde det vid skolan någon. Där man började i Badnaskolan och så någon går upp. Hur så var det att dansa vet jag vi stäv i ösnä. Ja, om man säger till att då stevet har jag var helt löjt. Och visst skos och visst skulle jag inte lära mig det. Ja. Jag var inte som kom och lärde mig. Jag tog det bara. Så det här är allt kommer Jag ganska säga att de som jag varit med också så bara ett lycknat. så att allt kommer ju skåpen. Ja, säkert det är det största. Stäva för det. Ja. Hur så helt det att förska dansaren hävda så är mitten ung som halt. Ja. Att det så en god spårning kör. Det är inte någon som är då ahua. Men det är ju som jag var ordentligt stöven ahua för det sånt. Och tar jag vid ungdomar samman, jag är just en förstått. Så gånger dansen alltid gör det väl. Det är att vi stoltlakan vet. Ja. Vi då att geta stolt och hon lite och det är som man ger för lite vi och i skolan eller och i hemmen. Det där festa det att först dansar och kväll ta lärt man sig i skolan för skolan så mycket för nu men ta lärt man i hemmen. Och Vad kunde vi som skola göra? Vi gör några ting, men vad kunde vi göra ganska mer för att få ahuan för förska dansen att blomma? nej, alltså man kan göra till att man hickar sin själv man tar man gånger skola så ska man ju analysera text och veta kan man läsa om och kan gratta för allt. Men när man ösnar då så tycker jag så kan jag bruka det att ta erfarenhet eller ska jag lära mig skipa det. Ja, man brukar det mer praktiskt ösna. Inte bara analytiskt. Ja. Så man lär sig hur danser de samman och hur kväver kvar vad det är att skipa och vad det är att ha lovlig dans. Hur man färra lovlig dans. Och det handlar om att dansa på. Helde du att dansare skulle att upp att mera plats i undervisningar skipande eller hur skulle vi börja kunna ät vi dansen? Alltså ja, det har varit öle lite just detta ösny i folkskolan. På folkskolan och studentskolan. Så det har sjön det varit just det center och som ger marbursjord en lärare. Men att jag åkte ganska att lära fraser vid kväll och dans. Ja, det är fler lärare som då var det. Jag har hört att du ofta skipar. Ja, det passar. Hur kvar är helt du och hur arbetar vi kvar och är det vi söver någon eller det rytmiska eller hur fyra att du vill be om att skipa till ett gilt ett brittlöp eller vad det nu är. Ja, alltså ja, nu skipar brittlöp på men ankron gilt är ju skipa också. Och det som jag repeterar alltid också som det är klart att jag alltid också som är klart som inte är skipa. Det är att man repeterar det dagligen det något annat. Tar man för fri eller tar man i färna ger och annat. Och så släpper man inte att glömma det borstor för att läsa det och det blir röda sträva på att han matten. Sen för att det bara sitter att du är så uppfriskad man det. Det är jag ska skipa långt kvar i Gilton. Ja, till dömes Och som jag skipa det var stry i Hundaland. Jag skipa i Lorvik. ja. Och som bygger bara med skipa det till han finns skia. Ja. Men ja, tyvärr så jag lärde mig att skipa allt till den dagen men jag blev inte alltid inte klockan för när jag var 6 månader så går det. Så här var det mer
Så du måste sätta det och du måste sätta det så lära dig från inte av eller ja. Alltså jag är ju ett åt då. Det är bi han kvar då för nöts. Ja. Men det var helt Har du låtit som onkel heter det samma vi öron onkel eller har du också låtit samma vi tar men äldre vi dansar? Det är ju alltså jag låter ju bättre de äldre och de yngre. Alltså allt forskjelligt. Det är dansar runt omkring och inte någon. Och så fem man. Det är inte alltid att det är onkel det man vet eller forskjelligt men också jag var spännande och så fem man bara vi. Ja. Så är det dansfälla till då det känner du väl? Ja, det känner jag det. Ja. Jag har hört att du östne ger en uppgave för fråskaparet, ja? Kan det passa? Kan skriva en lydsunder fra du? Jo. Det är att först nu jag 2. Det är äldst upptöknar vi då jag för som dansen. Det kommer från tog. Och inte bara för som dansen men östne kvävon, voison och Salomon och Schaltson. Sjösen sang. Och så det är upptöknar så gamla. Nu är det under 20 år gamla det äldst då. Och där skrev så ett lag. När man hör ju så ett lag för att det blir sunt ju kvar. Men jag har ju alltså en liten firma i sa någon. Tog att för jag har kan det är upptöknar så ska man helst stå texten. Det är så har man notan och så vet man per år kommer. Och det är lyssnar jag check någon och då snägg utan att jag kan bara tänka och så har jag kvar det. Utan några problem. Och så är forskjellige tomrum alltså det vet inte alltså man hör att det är års kvar men man vet inte att det är. Eller man är bara gitt att det är säkert hatta men man har inte man inte skrift. Och så har vi sen lustat det och sagt nej att det är skaka att det är hatta kvar. Att det är inte öl kvar att det är lös kvar. Lönes. Och det är så en uppgave du just för dig. Ja. Och jag vet inte skrasett cirka 5,5 upptök. Hur länge tog det så var det? Alltså det jag mer kan det ta från 20 sekunder till 2 minuter. Om man ska lusta flöjr för så jag inte kan det vara att Luigi's nyleje och ordentligt ordentligt höjrast och skräva. Så lustar man när kaffe rätt och så ja det var det så får man ta nästa och så nästa. Så det är inte längre du inte mer men ja det är inte öle längre du inte så. Kan jag över ta och ja som skola och kan jag över ta ungdom inom skolan när man kunde att känna att han för ska kväja skatten och att mäkna att akvua och ja men det kan vara vi jag lär att dansa och gå till det att man lär att stortlägga sig. Att det på den allra simplaste maten. Det är inte ljövför som ska till. Och det är inte bestämt höll som ska till. Man kan vara ute, man kan vara inne, man kan vara alla ställen. Men som ju är bättre än någon där. Det kan ju ske. ja. Det är så få dans då rätt. Ja, jag har alltid ja, jag får tacka dig men jag vet inte om du har en signa så vi med skinga eller inte eller alltså ju man kan ju inte att det första sen bättre till att det är viktigt då att det är bara vi som då. Det är bara vi som kommer då. Och vi inte lära hon kväj och lära hon dansa och lära hon visnar och inte så lögner som är det inte så viktigt som nästan är ute där. Så försvinner. Och försvinner så kommer det att så får inte förgå och få att de två ändrar. Så att det är en tydningar med till uppgåva så vi tar. Ja. Vi får tacka dig för det, Christian. Kör tack.